Chrissy. Avsluta lektionen med Alex. Jag sticker över till labbet. Jag kanske kan övertala pappa att äta middag med mig. Det finns mat i kylen till er. Det räcker till Nils också. Kan du säga det till dem? Jag tycker att jag ska syna lite grann här. Ja, inte om du vill ha det. Säg istället att du tycker att jag sitter åt för mycket. Okej. Jag tycker att jag sitter åt för mycket. Jag tycker inte om. Men varför frågar du mig då? Kom igen mamma, börja inte bråka om det här också. Jag orkar inte. Du är väldigt snygg i den färgen. Köpte du den för något speciellt tillfälle eller? Nej. Jag tänkte på mig den i Miami. Jag har bestämt att följa med pappa på hans promotionresa. Den där millenniumgrejen, den är nästa månad, eller hur? Jag trodde faktiskt att vi hade en överenskommelse. Innan du gör någonting annat ska du gå klart universitetet. Nu blir det inte så. Jag är myndig och gör precis som jag vill. Säger du så här för att jävlas med mig eller? Kom igen mamma, allting handlar inte om dig. Jag vill åka till Miami och jag vill bli modell som faste Charlotta. Men det är väl knappast någonting att sträva efter. Hon lämnade familjen och blev rik och berömd och det är precis vad jag tänker göra för det passar mig perfekt. Hon är ingen att se upp till, okej? Okay? Är det inte att du nämner hennes namn, inte så länge du bor här. Chrissy, jag tänker inte låta dig förstöra ditt liv. Men det är mitt liv, mamma. Du kan inte tvinga mig att stanna kvar här, det vet du.